Och nu ska vi bli ännu mer imponerade, inte minst för att han har en hemsk hosta, stackaren, som ska upp här nu. Men annars är frisk, smittar inte, säger han. Han är läkare, så det vet man ju aldrig med dem. Jag är också en pappa som är läkare. Ja, men du är i alla fall varmt välkommen. Vi är med dig. Han får ha lite hosta, jag tror det går bra. Nu ska vi prata om alkohol, det har vi mycket om när det handlar om hjärnans sjukdomar. Och vi ska prata om alkoholen och när man blir beroende. Alkoholberoende som sjukdom, ja. Ja, Bo Söderpalm, professor. Mycket välkommen. Ja, jag ber då omedelbart om ursäkt för min hosta. Jag kommer säkert att sätta igång och hosta helt förfärligt här om en liten stund. Men vi kör så länge det går. Jag börjar med en gång. Alkoholberoende då, det ser vi idag, betraktar vi idag som en kronisk hjärnsjukdom som vi definierar då och diagnostiserar efter fastställda kriterier som finns i den psykiatriska diagnosbibeln så att säga, som vi använder när vi ställer psykiatriska diagnoser. Vi har idag i Sverige ungefär 330 000 personer som uppfyller diagnoskriterier för alkoholberoende. Allt ifrån lite lättare form till betydligt svårare form. Den allra svåraste formen, den som man kanske tänker på när man tänker på alkoholberoende, parkbänksalkoholisten så att säga, är ungefär 35 000 i Sverige. De har ofta också annan psykiatrisk sjukdom och massa sociala komplikationer. Alkohol är den största riskfaktorn faktiskt för död före 50 års ålder, för män i varje fall. Och kan förkorta livet så mycket som 25 år för individer som dricker väldigt mycket. Och den kostar väldigt mycket pengar, ungefär 100 eller upp till 150 miljarder kanske till och med per år i Sverige. Och då har man dratt av då inkomsterna från skatter och Systembolaget och sådär. Så det är en dyr historia och ett enormt folkhälsoproblem. Varför blir man beroende? Det finns en ärftlig komponent vad gäller alla beroende till substansberoenden. Finns det en tydlig ärftlighetskomponent. Den ligger ungefär på 50%. Det gör den för alkohol också. Det vill säga att 50% av risken att bli alkoholberoende reser med gener. Alkoholen är släkt med rökningen i detta, så att den genetiska risken så att säga är relaterad till risken att bli storrökare också. Så det finns ett släktskap mellan de två typerna av beroende. Det finns inget lika tydligt släktskap med till exempel opiatberoende och alkoholberoende. Men just med nikotin finns det ett sådant och det har ett visst intresse. Gener är alltså inblandade. Men det finns inte en alkoholgen, utan det finns väldigt många gener som är kopplade till risken eller skydd mot att bli alkoholberoende. Hundratals. Var och en står för ett litet bidrag. Och alla kommer inte ha alla dessa gener, en del kommer ha en del av dem och så vidare. Så att det är väldigt pleiotropt så att säga det hela. Litet bidrag från varje gen. Sen spelar ju miljön roll också naturligtvis. Det finns ju en faktor som är helt oundgänglig för att man ska bli alkoholberoende, nämligen alkohol. Dricker du inte alkohol så blir du inte alkoholberoende förstås. Och det finns förmodligen en viss risk också relaterat till hur mycket alkohol du dricker. Det är också rimligt att tänka sig att mängden alkohol har betydelse. Och kanske också mönstret hur man dricker. Vi förmodar ju att det är så att alkoholen via sina farmakologiska egenskaper orsakar förändringar i hjärnan som leder fram till det som vi kallar alkoholberoende. Då. Att det liksom ligger i alkoholens verkningsmekanism på något sätt, alltså farmakologiska verkningsmekanism. Men det kan också ligga i att alkoholen faktiskt är toxisk. Den är ju toxisk för väldigt många organ som ni vet, det har ni hört mycket om de senaste åren har man pratat mycket om detta med cancerrisk och sånt där, men den är också toxisk faktiskt för hjärnan på olika sätt. Så att även en toxicitet kan vara inblandad i att utveckla beroendet. Och sen så kommer stress in i bilden. Man vet att tidig exponering för stress, tidiga trauman kan öka risken för att bli alkoholberoende. Och stressen interagerar då med drogen i dess farmakologi och interagerar med neuronen också så att man kan få förändringar. En slags samlingsbild här ser ni här när man kan tänka sig då hur det hänger ihop att man har en severity of environmental triggers och så har man tidsaxeln då. Man blir ju inte beroende av alkohol
under en månad så att säga, eller två, så man får jobba lite grann på det. Det brukar vara några år liksom innan man fastnar, va? Och sen då, beroende på om man har låg genetisk risk eller om man har hög genetisk risk, så kommer man då olika snabbt så att säga in i disease zone här, alltså drabbas av sjukdomen då. Och det har lite grann betydelse då, alltså man tål så att säga, har man en hög genetisk risk så är det antagligen så att man då tål mindre belastningar innan man så småningom utvecklar då ett alkoholberoende. Patofysiologin då, var är det går fel i hjärnan och sådär när man blir alkoholberoende? Ja, det har forskats väldigt mycket om det kring de senaste 30-40 åren någonting. Och där är vi väldigt, en väldigt, ska man säga, dominerande teori är ändå den om hjärnans belöningssystem. Det är ju så att vi har system i hjärnan som när vi aktiverar de systemen så vill vi gärna upprepa beteendet. Vi vill liksom söka det välbehaget och den belöning man får när man aktiverar belöningssystemet. Och man kan sätta djur i sådana här modeller och kan trycka på en spak för att då få en drog i sig. Till exempel kokain eller heroin eller alkohol för den delen också då. Man kan lära råttorna väldigt lätt att trycka på de här pedalerna för att själva administrera då. Så i den meningen har vi en väldigt bra modell faktiskt, eller ovanligt bra modell med viss face validity som man säger då. Faktum är att om man sätter råttor som trycker för heroin i en sån här modell och de har tillgång till att trycka för heroin jämnt, så trycker de ihjäl sig. Så det är väldigt likt liksom den humana situationen. Och det är samma med kokain, man trycker ihjäl sig där så småningom också då. Och det här modellerna då används väldigt mycket för att försöka förstå då, vad är det för kemi som ligger bakom. Och då vet vi det att alla beroendeframkallade droger, de höjer då dopaminnivåerna i hjärnan, i hjärnans belöningscentrum framme i då något som kallas nucleus accumbens här, som är ändorganet för mesolimbiska dopaminnerver som startar här i ventrala tegmentala arean och går hit fram, och där frisätts det då dopamin. Så det är andra dopaminnerver än de som vi hörde om alldeles nyss. Det här är ett annat system, belöningssystemet. Och alla beroendeframkallande medel då höjer dopaminet här. Och de har visat på råttor för länge, länge sedan. Och sen har man numera också i många studier visat det in vivo på människa med hjärnavbildningstekniker. Nu är det så att om man utsätter sin hjärna för höga dopaminpikar som är liksom högre än det som naturliga belöningar ger, så kommer hjärnan, för att det här systemet är till för naturliga belöningar egentligen, som sex och mat och dryck och sånt där, ger en liten dopaminstegring. Men amfetamin ger ju liksom, kan ju ge 1000% dopaminstegring, enorma signaler, långt utanför fysiologin. Och då startar så att säga hjärnan att skydda sig mot detta. Så det blir motprocesser som sätter igång i hjärnan redan under ruset faktiskt. Och de här motprocesserna då, de trycker liksom ner signalen kan man tänka sig då. Så är de ganska tröga, så när signalen upphör då så kommer det bli en viss nedtryckning efteråt också. Tänk dagen efter så vet ni vad jag menar. Man mår inte så bra liksom. Om man nu är här på och trycker på med mer drog innan systemet hinner svänga tillbaka, som det ju gör här så småningom då, så kommer systemet inte svänga tillbaka, utan det kommer då fortsätta att tryckas neråt och neråt och neråt. Och till slut så växer det så att säga fast i en allostas, som man säger, en lägre funktionsnivå än vad det var från början. Och det är förenat i sin tur då med en ombyggnad av nervcellerna. Så de blir väldigt torftiga, de här dopamincellerna, och de har dåliga cellskelett. Och de frisätter lite dopamin, och basalfunktionen är helt enkelt nedsatt då hos de här. Så det här tror vi är mycket av patofysiologin bakom utvecklandet av ett beroende då. Och det här har man nu också kunnat se då hos människa, att det är på det här sättet, att man har en nedreglering av dopaminreceptorerna hos kontroller jämfört med alkoholberoende. Alltså alkoholberoende personer har lågt antal dopaminreceptorer, lägre än vad kontroller har. Och sen när man ger en substans som ökar dopaminfrisättningen så får man inte alls lika stor effekt hos alkoholisterna som man får hos kontrollerna då. Så det tyder på att systemet är stukat både postsynaptiskt som vi säger och presynaptiskt. Och det gäller alla beroendeframkallande medel detta. Det är liksom, man har tittat på allihopa och det ser ut på ungefär samma sätt. Så att om vi rekapitulerar här då, gemensamma effekterna av de viktigaste beroendeframkallande medlen, det är då att de
frisätter dopamin i belöningssystemet och effekten korrelerar till upplevelse av välbehag och merbegär. Sen vet jag också att drogassocierade stimuli aktiverar belöningssystemet i sig. Och det ökar risken för nytt intag och återfall. Till exempel att man som rökare, det är säkert många här som har varit rökare en gång i tiden. När man var rökare så ringde telefonen. Ja, då knackade man ut en cigarett och satte i munnen och tände den. Det var som att det var en pavlovsk signal med telefonen då liksom. Att man skulle röka, va? Säkert många som känner igen detta, tror jag. Kroniskt intag, som jag sa, bygger då om systemet så att basfunktionen sänks och det är förenat med olust och initiativlöshet, men samtidigt med en ökad drift att ta drogen. Det ser vi i djurstudierna väldigt tydligt då, att när dopaminsystemet är lågt, då trycker djuren ännu mer. Då försöker de trycka upp sitt dopaminsystem. Så att säga, de vill konsumera ännu mer drog då för att komma upp då i dopaminsystemet. Och sen så småningom får man också en påverkan på frontalkortex, på pannloberna, som har med omdöme och kontrollfunktioner och sånt att göra. Och det tror jag många av er kanske känner igen som har träffat personer som har beroende problematik. Att det finns också ofta en omdömeslöshet som inte bara har med drogen att göra, utan med livet överhuvudtaget att göra. Och det förklaras antagligen av de här förändringarna man får i pannloben. Ja, vad skulle man dra för kliniska implikationer av detta? Jo, vi skulle gärna vilja använda den här kunskapen förstås för att utveckla då nya läkemedel mot alkoholberoende. Det finns läkemedel idag, de heter Kampral och Naltrexon. De är effektiva, men de är inte särskilt effektiva. Så de har en effekt, det vet vi, men den är liten. Cohen's D är 2 eller 0,2 brukar man säga. Det vill säga att det är en liten förskjutning gentemot kontroll, placebo, i förbättring av tillståndet egentligen med de här substanserna. Sen finns ju Antabus också, den har lite bättre effekter, men den vill ju folk inte ha, som ni vet, va? Men de här substanserna, de var faktiskt inte framtagna på kunskap om alkoholberoendet, den här kunskap som jag just har givit er. Utan de kom fram på ett helt annat sätt. Alltså det var liksom inte utvecklat ur den här kunskapen. Vi startade då för nu 20 år sedan ungefär en grupp som vi kallar Addiction Biology Unit. Som är en grupp där vi har dels en preklinisk forskningsgrupp där vi studerar råttor och sådär i sådana här modeller som jag först beskrev för er här. Och där vi kan mäta dopamin i belöningssystemet och sådär. Och sen har vi en klinisk grupp, en del av gruppen, där vi vill göra då RCT, alltså kontrollerade studier, så fort som möjligt på de koncept som vi hittar då i det prekliniska labbet. Så vill vi ta det till klinisk prövning så fort som möjligt, så att vi inte liksom grottar ner oss i för mycket teori, utan verkligen prövar, är det här någon nytta för människor då? Och de huvudmetoderna vi använder här i den prekliniska gruppen då, det är in vivo mikrodialys. Då stoppar vi ner alltså en mikrodialysslang i just nucleus accumbens, eller ventrala striatum på råttorna. Och där kan vi då mäta dopamin där. Och sen kan vi också manipulera systemet genom att skicka in då specifika substanser in i accumbens och in i den här VTA som jag nämnde förut också här nere då. Och så kan man då manipulera systemet på olika sätt och gärna då i samband med att råttan sitter och väljer mellan att dricka alkohol och vatten. Så att vi kan liksom styra råttans beteende här då genom att manipulera rätt knappar, om man säger så, och trycka på rätt knappar. Och det här systemet har vi då använt under många år, där vi har fått pengar utav Hjärnfonden under många år för detta, för att försöka ta reda på hur frisätter alkohol dopamin. För att alkohol frisatte dopamin, det visste vi, men vi visste inte hur. Och det här är väldigt många studier vi har gjort som till slut har lett till en modell där vi säger oss nu veta detta, tycker vi. Att alkohol använder sig av något som heter glycinreceptorer i den här delen av hjärnan. Och där samverkar alkohol med taurin som frisätts när man tar alkohol. Och zinkjoner är inblandade. Och när man stimulerar dessa glycinreceptorer så sitter de på GABA-ärga nerver. GABA är en bromsande transmittor. Och eftersom glycinreceptorn är en hämmande transmittor så innebär det att vi stänger av en broms. Och när vi stänger av denna broms, då får man en minskad hämning nere i hela det här området, VTA. Och då får man en frisättning av acetylkolin som stimulerar nikotinreceptorer ihop med alkohol i den här delen av hjärnan. Och det driver dopaminnerven och så får man en dopaminfrisättning. Piece of cake. Så går det till, menar vi. Andra säger annorlunda, men vi har rätt. Vi vet att vi har rätt.
Hur kan man utnyttja detta, undrar man, den här kunskapen? Om vi två receptorpopulationer här, skulle vi kunna manipulera dem och styra råttans intag av alkohol? Yes, det har vi då visat att vi kan. Vi kan manipulera råttans alkoholintag genom att manipulera detta, dessa receptorer. Men kan vi göra det hos människa också då? Då försökte vi först translatera, som det så fint heter, nikotinreceptorkonceptet till människa. Då använde vi oss av en substans som heter vareniklin, eller Champix, det heter rökavvänjningsmedel. Den är något så fint som en partiell agonist, som det heter, på nikotinreceptorer. Det gör det att den kommer att stimulera en annan typ av nikotinreceptor än den som alkohol använder faktiskt, mer den som nikotin använder. Och så kommer den att höja dopaminnivåerna lite grann, och samtidigt kommer den att hindra nikotin från att aktivera systemet. Och det skulle också möjligen kunna hindra alkohol från att aktivera systemet, men det är inte riktigt rätt subtyp egentligen som receptor som adrenalin aktiverar. Men den här ökningen av dopamin borde vi kunna få i varje fall. Vi körde detta då i en studie på människa, på alkoholberoende personer, multicenterstudie i Sverige. Göteborg då som huvudsite, Stockholm och Malmö med. Och vi ser då en sänkning utav BPET, som det heter, som är en biomarkör för alkoholintag, som sänks med en Cohen's D på cirka 0,3, så lite bättre än Kampral och Naltrexon då. Men effekten är inte riktigt varaktig som ni ser här, det verkar som att den försvinner på slutet här. Men ändå ett steg framåt, det verkar som att det funkar på människa också, häftigt. Då kommer frågan, kan vi förstärka den här effekten av vareniklin? Det borde vi kunna göra genom att ge ett ämne som heter bupropion. Det är en svag dopaminåterupptagshämmare. Tanken här är att man ger vareniklin som stimulerar nerven. Då får man en viss dopaminfrisättning, och sen så ger man dessutom bupropion som blockerar återupptaget av dopamin, och då får man ännu mer dopamin ut. Och poängen här är att båda de här substanserna har en takeffekt. Så man kan inte dra på dopamin hur mycket som helst. Annars hade vi kunnat ge amfetamin, men då finns det liksom inget tak, va? Och det kan vara farligt. Utan här finns det en begränsning, så man får inte ut mer än detta som vi hypotiserar här. Och så testar vi det i djurmodeller och ser då att vi får mycket riktigt en adderande effekt här utav de här två substanserna på dopaminet. Och vi får en adderande effekt, eller en synergistisk effekt, på någonting som kallas alcohol deprivation effekt. Och det är råttor som dricker väldigt mycket alkohol efter att de inte har fått dricka alkohol på ett tag. Då dricker de mer alkohol. Och den effekten tar vi då helt bort med den här kombinationsbehandlingen här. Och den modellen anses då vara prediktiv för kliniskt resultat, så att säga. Så då gör vi en stor studie. Vi söker pengar på Vetenskapsrådet framförallt och på Hjärnfonden. Så småningom var vi tvungna att stötta oss, för pengarna räckte inte. För att göra en stor studie i Sverige på detta. Vi har inte publicerat den nu, men ni ska få se data här i varje fall. Och så här blir det. Ja, vi kan ta designen först då. Fyra parallella grupper, precis som i råttstudien. Alla tänkbara kombinationer här. 13 veckors studier går i Göteborg, Stockholm, Malmö och Linköping. Och här ser ni grupperna då. Placebo, eller vareniklin plus bupropion, eller bara vareniklin, eller bara bupropion. Två primära utfallsvariabler, BPET, den som jag visade förut, var intressant att se. Den här objektiva markören, den kan man ju inte ljuga om, utan mäter man ju blodet och får ett rejält värde. Och sen självrapporterad konsumtion på lite olika sätt här. Och då ska vi se. Och 25-70 år skulle man vara för att vara med i studien. Man behöver uppfylla minst 4 av kriterierna för att vara alkoholberoende. Då har man moderat eller svårt. De flesta hade ett svårt alkoholberoende i den här gruppen. Vi vill att de skulle ha ett basvärde på BPET som ligger över 0,5. Det är en rejäl höjning av BPET. Och så att man skulle ha en kontinuerligt hög konsumtion de senaste 3 månaderna. Jag vet inte om ni möjligen har sett en del annonser på detta. Mycket annonser i Göteborg kring det här. Och på radion och sådär, Radio Classic och sånt där. Vi har annonserat då efter personer som kanske vill reducera sin alkoholkonsumtion helt enkelt. Kommer resultaten. Så här ser det ut när man tittar över tid. Titta på de här histogrammen, så ser ni att placebo sänker BPET, men vi får en dubbelt så hög sänkning av kombinationen i det som kallas ITT-analys. Det vill säga då analyserar man på alla individer som har fått tagit något läkemedel någon gång. Alla är ju inte följsamma, ni vet. Alla tar ju inte alla läkemedel. Så vi har också en PP-analys per protokoll. Det är de som har tagit minst 80% av alla läkemedel i studien då.
Vi tittar på båda två och ni ser att det är ungefär samma story, att vi får en dubbelt så mycket sänkning då med vår kombination och något bättre än vad det är i kliniskt säger, även om det inte är statistiskt signifikant. Ungefär samma historia ser vi på heavy drinking days. Och likadant här, gram per dag alkohol ser vi på samma sätt, att vi har dubbelt så bra effekt med kombinationen jämfört med placebo. Och lite bättre än vad det är clean. Vi har dubbelt så många dagar som man är helt drogfri, alltså alkoholfri. Alltså att man inte längre att man inte dricker på de dagarna. Och medan varenicklin där faktiskt inte kommer ut signifikant. Det gör däremot bupropion i sig själv. Så här ser det ut om man sammanfattar resultatet i något som kallas heatmaps. Då, ju mer grönt och ju ljusare grönt det är, desto bättre är det, kan man säga. Och då ser ni här att vad gäller signifikansnivåer så, och vad gäller robustheten i studien, så är det så att vår kombinationsbehandling kommer ut vad gäller alla variabler. Medan det inte riktigt gäller för varenicklin och inte riktigt heller för BUP. Då de här är till exempel inte signifikanta. Och det här är då effektstorleken som också kommer ut på ett sådant sätt då att det är mest grönt och ljusast grönt för kombinationen. Så även om det inte är en signifikant skillnad mellan kombinationen och varenicklin, så är det ju en tydlig trend genom hela materialet. Och den högsta effektstorleken som vi uppmäter är 0,47 faktiskt på gram. Det är en bra effektstorlek, alltså den är minst lika bra som antidepressiva till exempel för behandling av depression och så. Och där är vi inte anywhere near med de läkemedel som finns idag. Och här ser ni andra då exempel på effektstorlekar, och ni ser att de är genomgående högst då för kombinationen då, i princip. Vad betyder det här? Vad är den kliniska relevansen av detta? Jo, det är att om man, den kliniska relevansen är ju det man upplever med en patient om man sätter in patienten på behandlingen och sen följer patienten över tid. Det vill säga från baslinje och framåt. Det är liksom det man upplever när man behandlar en patient. Och här skulle detta innebära om man då går på den objektiva markören BPET, så motsvarar då den sänkningen som vi har från baslinjen att man drar ner 35 gram alkohol per dag ungefär. Vilket på årsbasis innebär ungefär 135 flaskor vin. Och om man då minskar till 47 gram per dag, som den självrapporterade sänkningen är 47 gram per dag, så skulle det innebära en minskning med 190 flaskor vin ungefär på ett år. Ett annat sätt att titta på vad relevansen skulle vara är att titta på livstidsrisken att dö. En alkoholrelaterad död, den ser ut så här, ett exponentiellt samband. Så man kommer upp här på 105-110 och så vidare. Här har man väldigt very high drinking risk level. Där låg ungefär hälften av vår population. De har alltså en risk att dö som ligger uppåt 25% någonstans. Alltså att när de dör kommer de dö av en alkoholrelaterad sjukdom. Så att det är väldigt allvarligt, som ni förstår. Och om vi då plottar in vår sänkning här, så ser det ut så. Så att det är ju en jättestor sänkning helt enkelt. Man reducerar risken att man ska dö av en alkoholrelaterad sjukdom från 25-6%, det är alltså 76% i sänkning ungefär. Vi har startat ett företag kring detta. Vi har patenterat konceptet över i alla de stora marknaderna för att ge den här kombinationsbehandlingen. Ingen av de här behandlingarna har indikationen alkohol idag, så att det blir första gången vi får en indikation för detta, så blir det första gången de här två läkemedlen får den indikationen. Och så har vi startat ett företag kring detta, och så bygger vi nytt läkemedel med slow release. Så att man tar det en gång om dagen istället för att ta det två gånger om dagen som man måste göra i studien här tyvärr. Vi vill ha det nere på en gång om dagen, då tror vi följsamheten blir ännu bättre, särskilt i den här populationen. Man inte hoppar över eftermiddagstabletter utan man tar allting på morgonen. Tror vi är bra, och då kommer vi antagligen få ännu lite bättre effekter, tror vi. Så det ser väldigt, väldigt lovande ut. Acknowledgements då, ja, hela Addiction Biology Unit förstås, som har hjälpt till på i olika stadier här. Patienterna naturligtvis som ställer upp, fantastiska patienter. Helt otroligt alltså. Och du vet att det var ju pandemin. Och man fortsätter att komma. Vi får åka ut ibland och hänga läkemedel på dörren och sådär. Men det var ju helt fantastiskt alltså. Väldigt roligt. Finansiär och huvudfinansiär har varit Vetenskapsrådet. Men Hjärnfonden har också stått för rätt mycket pengar här. Och Västra Götalandsregionen, Systembolaget, har ju också möjlighet att sponsra. Det har fått göra. Och sen har Sobrera varit med på ett litet hörn också. Och Svenska Läkaresällskapet. Ja, tack så mycket.
Tack så hemskt mycket. En liten gåva här. Ett par korta frågor till er bara. När är man beroende? Vad är som kriteriet för det? Ja, det är ju då när du... Nu drog jag inte de här kriterierna. Men kriterierna, det är ju 11 kriterier. Och man ska uppfylla 2 utav dessa 11 under ett år för att man ska säga att man har ett beroende då. Och de kriterierna, de är av typen har försökt sluta men kan inte. Mm. Det blir mer än vad jag hade tänkt. Det ger psykosociala konsekvenser på olika sätt. Det leder till gräl eller leder till, ja. Det leder till kroppsliga komplikationer och ändå slutar man inte att dricka. Mm. Toleransutveckling, alltså att man tål mer, att man måste dricka mer för att få samma effekt. Abstinenssyndrom, motsatsen då, så att säga att när man slutar med drogen så blir man skakig och får abstinenssyndrom. Sug är också med i de här kriterierna då. Så att det är en massa, kriterierna är numera mest fokuserade på beteendeförändringen kan man säga. Som handlar om kontroll, att man ska kunna kontrollera drickandet. Men du, det här medicinen då som skjutsar in dopamin, ja. Då. Alla vill väl ha lite förhöjd dopamin? Absolut. Men vill liksom folk med alkoholberoende ha mer av det? Ja, för de ligger lägre. Alltså från början, ja. Nej, det vet vi inte. De kan ha legat lägre från början. Aha. Men sen så blir de lägre, det vet vi från djurstudierna då, att de blir lägre när de dricker mycket alkohol. Sen kan det vara så att man har varit låg från början och att det var därför man började dricka. Okay. Det är absolut en möjlighet. Det kan vi inte svara på. Men då är det alltså när man tar en sån medicin, då kommer man uppleva då det man kan likna vid någon slags, inte rus förstås, men någon slags... Nej, vi tror inte den lilla det. Glädjekicken. Vi ser inget rus i studien. Nej. Utan vi ser att patienterna, de mår bättre. Ja. Det är ingen snack om det, men ingen är hög. Liksom. Nej, jag förstår det, men det där som man blir lite på gott humör efter ett glas. Ja, lite mer initiativrik, ja. Och lite mer... efter ett. Nej, vi tror inte det. Och vad vi gör här är ju det att vi ingen av de här läkemedlen har någon... Jag jobbar ju med missbrukare. Mm. Ingen av de här har ju något värde på missbruksmarknaden. Inte alls. Nej. Om de får det tillsammans, det vet vi inte va, men vi lägger det ju en slow release, ja. Och det är ju liksom anledningen till att vi vill inte att man ska kunna få snabba anslag, jag förstår det. Utan liksom långsamma anslag. Va? Mm. Men jag tänker det här med det sociala, det som vi är i när det gäller alkohol, hur mycket försvårar det här? Alltså att det är så accepterat att, och det är väldigt mycket mer förknippat, det är många som vittnar om att det är svårt då, inte dricka, därför att det är så många som gör det, det är så socialt. Det är ju ett problem för väldigt, väldigt många. Och det är så att de allra flesta som har problem med alkoholen vill faktiskt inte sluta helt. Det är det som är grejen. Ja. Utan de vill, säga 70-80%, vill ju kunna dricka normalt. Det är liksom deras mål, va? Mm. Att kunna dricka normalt. Som folk gör mest, så att säga. Det är önskemålet. Sen kan det vara så att om man möter patienten där och försöker faktiskt gå på det och försöka få ner konsumtionen, alltså harm reduction som vi kallar detta, skademinimering, så kan det hända att patienten lite längre fram ändrar sig och tycker att jag vill vara helt nykter. Okay. För att vara på den säkra sidan. Och det visar också forskning då. Mm. Då är det som att man liksom, ja men det här går ju bra, jag behöver inte det här. Så det är inte svart eller vitt i den att vissa, man kan inte sluta helt eller man måste sluta helt och så vidare. För det är ju ganska mycket alltså diskussioner kring det. För en del individer är det säkert så, ja. Att man måste sluta helt. Alltså man är så djupt in i det så att det går inte. Men det finns ju forskning som visar att ungefär 15-16% sådär utav alkoholberoende personer kan faktiskt lära sig att dricka på ett kontrollerat sätt. Mm. Utan några läkemedel eller så. Alltså med psykologisk metod. Så, det. Att man, så att det går ändå. Va? Men sen är det ju en liten del då. Då är det ändå 85 kvar liksom, som inte kan det. Och de måste ju få hjälp på något sätt. Då. Mm. Ja. Och där kommer ni in i bilden med er viktiga forskning. Tack så hemskt mycket. Spännande att lyssna på det.